Jag heter Axel Karlsson, jag är 22 år gammal, jag tränar på Gradius MMA, jag tävlar minst 77. Jag har ingen direkt kampsportsbakgrund så, utan jag börjar med MMA direkt. Jag tränar nu i 5 år, jag har gått 17 amatörmatcher, 4-20 och 7 amatör. Så jag har ingen stil så direkt annars. Alltså jag är bra på allt i det. Jag har ingen sån alltså speciell just den här grejen, utan jag är bra på allt. Jag är väldigt advant. Jag känner mig trygg i alla positioner, alltså stående på marken, i brottningen, i clinchen, mot buren, överallt. Så det ska jag säga är min största styrka, att jag inte har några direkta svagheter. Så 16 när jag går mycket matcher, får erfarenhet. Går på de öppna mästerskapen som jag får och ja, går så långt jag kan liksom. Alltså drömmen är alltid UFC liksom, se hur långt man kan ta sig. Det är bäst liksom. Sen får vi se. Den som vill se mer om mig och min träning kan följa Kaxel på Instagram.